Men kan jag ta ett litet personligt meddelande? Nu? Ja, ja. Visst, absolut. Ja. Utan att för den skulle hålla något tal till nationen. Men det här blir mitt sista framträdande på Nyhetsmorgon. Nu. Som är sista? Jo, anledningen är den att jag fyllde 79 år för några veckor sedan. Och då fattade jag ett beslut att jag skulle ägna återstoden av min tid i den mån jag kommer att få någon att... Till att skriva klar ett par böcker som har blivit liggande. Ska du sluta här i Nyhetsmorgon, Leif? Ja, det här blir vårt sista möte i Nyhetsmorgon, ja. Nu blir jag ju väldigt känslosam här. Jaha, du kommer med stora nyheter så här på söndag. Ja, varsågod. Det var lika bra att riva av plåster på en gång. Så att så är det. Och det är inget annat än det jag säger. Jag ska göra annat, jag ska skriva bok. Och det kommer att kräva då min odelade uppmärksamhet. Och det går inte att förena med det här. Annars har jag trivts de här åren både med tittarna. Speciellt när vi har haft olika uppfattningar om saker. Vilket har hänt. Och det är då man får lära sig lite. Och sedan har jag trivts alldeles utomordentligt med min arbetsgivare. Så det är inget sånt. Utan vi skiljs som vänner. De har visat stor fördragsamhet med snart 100-årig medarbetare. Så att du är inte på väg någon annanstans, utan det är böckerna som ska få... I den meningen är det naturligtvis jobbigt, men jag har bestämt mig. Nu ska jag skriva en bok. Mm. Och förhoppningsvis få mer tid för att träffa alla barn och barnbarn och hustrun och sådär. Var det ett svårt beslut, Leif? Ja, det är knepigt alltid. Beslut är knepiga så fort de har en stor inverkan på det liv man lever. Och det har det ju naturligtvis. Så det finns ingenting jag kan säga för att få dig att stanna nej, kvar? Nej, det finns ingenting du kan säga. Du har bestämt dig. Jag kan trösta dig med att det är några som har försökt. Så det är redan sagt och jag har redovisat mina argument. Och jag har kommit till det beslut som jag just har redovisat. Och det är det hela. Vi kommer sakna dig otroligt mycket, Leif. Och tittarna kommer sakna dig jättemycket. Ni kan säkert hitta någon i passande ålder som kan fylla... luckan om jag säger så. Så är det säkerligen, men det finns bara en Leif GW Persson. Ja. Vad kommer du och det är sakna? Många tycker nog att det är förskräckligt skönt. Jag tror att just nu så har de högsta polisledningen. De måste ju med odelat gillande motta det här beskedet. Ja, du har ju varit ute med kritik både en och flera gånger. Och polisfackets ordförande, hon måste ju vara jätteglad. Mm, men kommer du sakna det då? För inte tala om vår justitieminister. Nej, de kommer jag ju naturligtvis inte att sakna. Nej, men kommer du sakna att sitta här och prata om dem? Ja, det är klart att jag kommer att sakna det. Kommer du komma och hälsa på dem? Ja, jag kommer att sakna både er och arbetsgivaren som helhet och mina tittare. Det är väldigt trevligt om man kan upprätthålla någon form av dialog via tv-rutan med någon miljon människor. Ja, definitivt. Vad kommer du ta med dig framförallt från de här åren? Eller? Ja, jag vet inte det. Att man kanske inte ska gå i taket lika ofta som man gjorde förr. Ja, men som sagt, nu ska jag skriva en bok. Och så. Vad handlar boken om? Nej, det vill jag inte gå in på. Jo, en ledtråd. Nej. Man ska inte, det finns en risk för att man pratar sönder böcker. Utan de kan man med fördel diskutera när de ligger hos bokhandlaren på disken. Där. Jag förstår. Då kan man diskutera vad de handlar om egentligen. Ja, Leif, det var ju en bomb du släppte här, verkligen. Nej, det vill jag inte påstå det. Jag har högre krav på bomb. Okej. Okay. Det kan väl knappast komma som någon blixt från klar himmel. Det var fel ordval av mig, kanske. Det näst yngsta medarbetare på den här kanalen är säkert 20 år yngre än jag eller något sådär, jag vet inte. Men så är det ju ett faktum. Så att det är någon bomb är det naturligtvis inte. Men ja, det har varit trevliga år. Tackar för dem. Livet går vidare. Jag ska göra annat. Det är nog många fler än jag som är chockade. Nu hör jag i mitt öra här att du kvällstidningarna har redan börjat skriva. Jo, det är riktigt. Och det är ett skäl till att jag har väntat med att meddela det här. För att om jag ska skriva så behöver jag ro, lugn och ro. Va? Och då kan jag inte ha en massa kvällstidningsreportrar som hänger på dörrlåset. Va? Så därför har jag väntat till sista tillfället så att säga. Du låter fast beslutsam, Leif. Ja, lite motiverad också att gå vidare. Nej, jag har bestämt mig. Så nu kan vi gå. Vi återstår att behandla dagens ämnen.
Det sista Leif GW Persson analyserar veckans krimhändelser. Okay. Vad sorgligt, men nu är det så. Ja, så är det. Då är vi tillbaka efter reklamen med Leif för sista gången i Nyhetsmorgon.